Jo! Molly, har du lust att filma? Nej. Ja, filma mig nu. Snöar som fan gör det. Men vi är framme i Vemdalen nu. Det tog ett jävla bra tag, men jag har bara filmat Cinematics i bilen för att jag känner att jag vill ta det lugnt liksom. Så att, ja, det ska inte stänka massa snö. Men vi ska gå och byta om nu och hoppa upp i backen direkt liksom. Och jag tror inte jag kommer filma direkt, men ni kommer ju se ett klipp säkert när vi åker skidor eller någonting. Så här ser det ut i alla fall, om du vill visa lite. För den kommer inte det. Det här är bara en del av backen. Så här ser backen ut. Nej. Där finns det också en backe också. De såg säkert den. Det är så mycket backen här i alla fall. Och vi kommer åka, ha det fett gött. Och det kommer komma fett mycket content liksom. Förstår ni? Nice. Det är så jävla mycket mat här. Och så har vi fucking nice kylskåp. Nej, jag kan inte. Oh ja, det här är köket. Abel visar bättre sen, men jag måste fan packa in det här. Jag har en liten house door på G här. In till vänster så har vi en toalett med dusch. In till höger så har vi en till toalett med dusch och en bastu. Sen så in här. Så nu hör man mig mycket bättre, nu ska ni få se. Micken är riktad mot mig istället nu. Så här har vi setupen. Här har vi ett torkskåp, det här är fett bra att ha. För att torkskåp är bra när det snör. Här har vi en till spegel. Tjena hej. Sen när man kommer in här så har vi en sån här liten klick. Och här kan man tända här i hallen. Kan alltid vara lite trevligt. Men här kommer vi till vardagsrummet. Och folk som inte vill synas. Här har vi ett rum. Så här stort är det. Ni ser ju liksom. Nu står jag i hörnet. Så har man en riktigt fin utsikt också här. Riktigt nice faktiskt. Sen när man går ut från det här rummet i alla fall. Så kommer vi till vardagsrummet. Ser ut så här. Här någonting så har vi vardagsrummet. Riktigt stor utsikt. Sen här har vi matbord med massa cola. Sen kommer vi till det här rummet. Här är till dubbelrum. Och här har jag boat. Och så har vi riktigt bra utsikt här också. Här kan man göra feta cinematics i snön. Uff. Så det är ungefär så det ser ut just nu. Och vi kommer filma mycket mer än det här. Så att nästa gång ni ser mig kanske vi är uppe på berget. Vi kanske gör något annat. Vi får se vad vi gör helt enkelt. Vi ska kvällsåka i alla fall. För att snart stänger lyftarna. Vi har varit här ett tag nu och vi har åkt lite. Så jag tänker att jag värmde upp lite innan jag filmar. För jag är lite rädd för att åka med den här kameran i backen liksom. Nu kör vi dubbelcam. Här har vi Molly. Farsan, Tuva, ja, men nu är den där micken förmodligen. Vi har åkt lite, ni kommer få se Cinematics efter det här. För att jag filmade lite med GoPro'n. Och hoppas att det blir bra, för att den här kan vara 120, den är 120 fps just nu. Så att jag kan göra riktigt bra slow-mo med det. Men först ska vi fota lite, för att vi har ju med bra kameran upp nu. Så att vi sticker och fota lite, så att vi får se från GoPro'n. Material, bam! Man här då. Lite trött. Klockan är, vad fan är klockan Molly? Har du koll på den? 21.04 och vi har kört klart för dagen. Kolla ut, det snöar så in i helvete. Ser man? Ja. Jag kommer somna snart, sen så antar jag väl att det är godnatt. Och så ses vi helt enkelt imorgon. I backen eller någonting. Ses imorgon då. Fast för er blir det om en sekund. Och där var det då nästa dag. Jag lägger kvar i soffan. Läget här sedan igår. Nej men. Vet du, som ni ser. Om ni kollar ut. Så är det ganska grått och sånt där. Solen sticker fram lite grann. Men det blåser så in i helvete. Nu syns det kanske inte. Men vi har varit ute och åkt lite. Men det blåser som fan. Så jag tänkte att. Jag filmar inte. För det kommer, man kommer inte höra mig ändå. Så idag kommer jag säkert inte filma så mycket. Vi får se om det blir bättre imorgon. Och ifall det finns något bättre att filma. Idag. Vi kanske måste. Fixa med GoPro också, för den hade följt min halt möjligt, så det går inte så bra att filma med den heller. Men nu ska jag i alla fall dra mig tillbaka in igen och ja, vi ses efter jag har varit där säkert. Nu jävlar var det ljust. Eller Molly? Ja. Hur ser vädret ut idag då? Ha, det är ju sol! Ha, vad bra! Nej men hörni, nu är det så här va, att vi har varit ute och åkt lite. Tog du, inte mer. Du har åkt skidor?
Ja, faktiskt åkt skidor idag. Men nu ska vi ut och åka igen, jag tänker att jag tar med er. Så kan vi fota lite på berget också. Kommer bli riktigt jävla nice, va? Och om ni vill se bilderna vi fotar så finns de på min Instagram och på Mollys Instagram. Står på skärmen här. In och följ, det behövs. Klockan är 2:30 och vi har 1,5 timme på att åka lite snowboard. Så vi ses i backen, hoppas jag. Oj. Nu är det jättevitt, och sådär. Det har varit det vitt. Men nu är vi i backen i alla fall och vi ska åka lite. Vi har åkt lite faktiskt, men det är så svårt att ta upp kameran och filma när det blåser mycket. Nu blåser det typ inte jättemycket dock, för att vi har åkt ner en bit. Så nu filmar upp det. Där uppe var vi en gång. Liksom. Där uppe. Om man säger så. Vi har fotat lite och så har vi åkt lite. Så att nu tänker jag att jag tar på mig GoPro:n, så får vi filma lite till med den. För det här är faktiskt typ något av de sista åken vi gör. För att sen imorgon åker vi hem. Tja, nu är vi tillbaka till soffan. Nu är vi tillbaka i soffan igen. Jag vet inte om man hör att jag är förkyld, men nu håller jag på att göra en thumbnail åt Jocke och Jonna Lundell. För det som inte vet så gör jag faktiskt deras thumbnail för tiden. Jag är helt slut, alltså jag höll på att dö. Nej men seriöst, jag höll fan på att bryta benet tidigare när vi åkte skidor, alltså det gick inget bra. Nej. Nej, filmade du då? Nej, jag tror inte jag filmade. Nej, då. Nej, du hade inte kameran då, va? Nej, jag fastnade, vi åkte i skogen för att komma tillbaka till vårat ställe. Vi åkte över till andra sidan. Och sen för att ta sig tillbaka så måste man åka igenom alltså en skog där jag åkte igenom 3-4 gånger liksom med snowboard. Och så tänkte jag, men det är lika bra, då kan vi åka där också. Och så är det en jävla rot som sticker upp ur marken som jag inte ser. Så jag fastnade den med benet och typ vrider hela jävla benet. Men jag lyckades klara mig och inte bryta skiten, så att det är bra. Jag fick bara ont i knät. Tjena, mannen. Vi sitter i bilen nu, vi är på väg hem. Jag har inte filmat någonting idag för att jag vet inte om man hör på mig att jag är jävligt täppt i näsan och sånt där. Jag har blivit sjuk. Jag vet inte vem som har smittat mig. Men jag blev sjuk. Nu sitter vi på en parkering på Max. Väntar på att vi ska få vår mat. Men så vet jag inte. Jag har filmat lite cinematics i bilen och innan vi åkte. Så att det kanske blir lite coolt ändå den här vloggen. Även fast den är bara lite hit och dit. Så att jag ska försöka göra något bra ändå. Så att ni blir underhållna av att kolla på det här. Och där var videon klar, eller vad man ska säga. Jag har suttit och redigerat den här nu i typ en dag totalt blir det väl. Jag har verkligen velat att den ska vara nice. Och nu kanske min röst låter normal igen. Sist ni såg mig så var jag sjuk och jag har inte orkat göra någonting typ sen jag kom hem. Så att det är därför den här videon är lite sen nu. Men det är fredag ändå och jag hoppas att ni alla har en underbar fredag. Jag vill även att ni alla ska gå in och kolla in min och Gavas podcast. Jag länkar den i beskrivningen. Den finns både på YouTube och på Spotify. Så att om ni vill in och följa den så skulle det vara awesome. Det är faktiskt avsnitt nummer 2 och vi har redan gjort ett avsnitt, så ni kan gå in och checka det nu. Och vi släpper varje fredag 06:00, så att gör gärna det. Glöm även inte att använda supporter creator-koden ABBE när ni köper skins på Fortnite, så supporten är mig helt gratis också. Så ses vi helt enkelt och hörs i nästa video. Hej då.